An emergency situation occurred this morning at Taronga Zoo, Sydney. An immediate action was taken. Fem lejon, en vuxen och fyra unga rymde tidigt på morgonen från sin inhägnad på ett zoo i Sydney. Djurparkspersonalen agerade omedelbart med fokus på att sätta folk i säkerhet. På området finns nämligen tältplatser där besökare övernattar. They came running down the tent area saying that there's a code one, get out of your tent, leave your belongings behind. Run, come with us, and we had to run to this. It was only about 50-70 meters. They opened the door, everyone got in, they counted us and they locked the door and we were staying in the inside the building. Allt slutade väl. Ingen kom till skada och fyra lejon återvände självmant till sin hägn, medan en av ungarna fick sövas innan den kunde flyttas tillbaka. Hur lejonen lyckades rymma är fortfarande oklart.